Alexandra, nu lyssnar du på dem. Va? Så för aldrig i änden på det. Ja. Pulla mig då. Pull. Ja, hallå. Jag ska pulla hela kvällen. Men pull. Niklas. Kan ni pulla upp mig då? Jag försöker. Men ni har ju fan kedjan fastnat. Oh, alltså. Där, tack. Nu hänger jag här.